ända sedan jag var liten pojke så har haft en dröm. Att skapa musik som kan öppna människors hjärtan. Stig Berggren, kyrkoherde här i byn. Jag tänkte jag skulle vara först med att välkomna. Jag bara undrar ju, vad ska... Jag ska lyssna. Jaha. Jag tror att det kan vara bra för dig att veta att det är väldigt skillnad på människorna här och där ute i stora världen. Ja, jag gick förbi och så hörde jag sången. Det är mycket som är fint. Ja, men de kan ju inte leva upp till dina krav. Här uppe någonstans vibrerar den. Den är färdig att tas ner. Och allt handlar bara om att kunna lyssna. Att göra sig beredd på att ta ner den. Öppna halsen. Öppna bröstet. Släpp fram tonerna. Jag frågar mig vad han är ute efter. Det är något som händer med människorna där. Här kommer du inte att bli kvar länge till. Ja, Daniel, vänd dig inte om! Jag